a merry man. And he was born to show, yet he was born to do. Men det finns någonting med mig som ingen vet om mig, för jag har en hemlighet. Ladybug, vad tycker du, Plagg? Som inte går att äta och inte doftar något. Om du skulle ge mig den där så skulle jag bli riktigt förnärmad. Jag kanske borde fråga någon mer. Vad är det för något? En present jag gjort till Marinette. Vi ordnar ett överraskningskalas åt henne. Marinette? Du vet hon som vann modetävlingen förut. Hon gjorde hatten jag bar på visningen. Hon är en jättetrevlig tjej och älskar att hjälpa. Jag minns inte att jag godkänt att du går på hennes kalas. Snälla pappa, Marinette förtjänar att ha alla vänner där. Okej då. Tack pappa. Vart jag än går så här med en amulett du gav mig. Och jag tycker det fungerar bra. Jag trodde att du skulle skydda Adrian från Marinette. Det du sa hade dåligt inflytande. Från och med nu är det krig mellan dig och mig. Du kommer att förlora dina vänner och sluta helt ensam. Och Adrian kommer snart att vara min. Ja, vi får väl se, Laila. Vi får se. Min plan tar lite längre tid än jag trodde här. Men du kommer inte bli besviken. Håller du ditt löfte om jag lyckas? Jag håller alltid mina löften. Du jobbar för vårt här. Jag kan inte sluta nu, Nathalie. Jag är god vän med den bästa mangaförläggaren i Japan. Jag kan prata med honom om ditt serieprojekt om du vill. Men jag är så lögnad. Sluta vara så fixerad vid henne, Marinette. Jag har rättat era diagnostiska prov och de flesta var riktigt bra. En del bättre än andra. Men innan jag lämnar tillbaka dem vill jag att Marinette kommer fram med sin väska. Jag måste kolla en sak. Idag lämnade hon en anonym lapp i min brevlåda som sa att det hade stulit brottssvaren. Och det ser ut som att den anonyma personen hade rätt. Men det är inte sant. Någon måste ha lagt det där pappret i min väska. Men du svarade rätt på alla frågor på provet. Gjorde jag? Ja, för att jag pluggat. Jag måste ge Marinette har alltid höga poäng på dina prov. Det här är verkligen inte likt dig, Marinette. Du brukar ju alltid sköta dig. Självklart. Det var du som la svaren i min väska och skrev den anonyma lappen. Jag försvarar dig och så anklagar du mig. Du får inte anklaga någon utan bevis, Marinette. Men jag vet att det var hon. Hon stal provsvaren. Det är omöjligt. Laila fick sämst resultat på provet. Men då skuggade hon ju med flit. Ursäkta för att jag fuskar, men alla här vet att Marinette inte brukar fuska. Mm-hmm. Han har rätt. Hon skulle ha rätt. Hon känner Marinette. Hon behöver Marinette och Laila går till rektors kontor tills vi har rätt ut av det här. Jag sa ju att jag skulle göra ditt liv till en plåga, Marinette. Ni får väl se hur du tar dig ur det här nu då. Jag tänkte inte gå i din fälla, Laila. För sent, det hör du redan. Men vart ska du? Det ska du strax få se. Redo? Vad är det som händer här? In på mitt kontor. Men herre, det var inte jag. Jag har inte gjort någonting. Jag vet inte varför Marinette inte gillar mig. För jag har verkligen försökt vara hennes vän. Men hon kallar mig för lögnare och får andra att vända sig emot mig. Och nu har hon knuffat mig ner för trappan. Hon ljuger bara. Fortsätt, Laila. Hon tog till och med ett halsband som jag fått av min mormor. En rävarlåt. Du som min stad. Sant, jag har inte stulit någonting. Min dotter är ingen tjuv. Varför ska vi tro på något av det här? Du anklagar henne utan bevis. Jo, jag har bevis. Mm.
öppna ditt skåp, tack. Min mormors halsband! Hon har hittat på alltihop. Det var inte jag. Jag har inte gjort någonting. Jag lovar. Du vet att Laila ljuger, eller hur, Adrian? Herr Damocle, jag tror inte att... Marinette du Petschek, du är avstängd från den här skolan. Laila Rossi hade rätt. Det här var värt att vänta på. Marinettes fall medför förtvivlan hos alla som någonsin har litat på henne. Jag kan känna de stora vågorna av negativa känslor som slår över dem. Är du redo, Natalie? Mer än någonsin. Catalyst, än en gång ger jag dig kraften att förvandla mig till Scarlet Moth. Från och med nu är du den allsmäktiga Scarlet Moth. Tack vare dig kan jag släppa lös mina akumor som jag har lust till. Flyg iväg mina små akumor. Hitta Marinette och hennes vänner och gör dem alla ondskefulla. Tro på de oskyldiga längre, ger jag er båda kraften att exponera sanningen nu. Och mina andra desperata och lojala som blivit besvikna på henne som ni förbeundrade. Jag är glad att ni är tillbaka. I gengäld ska ni ge mig Ladybug och Cat Noirs Miraculous. Vad är det? Inget, allt är bra. Svartlingar fram! Hindra dig från att ge din Miraculous till Hawkmoth. Och då har vi inte funnits någon Ladybug mer, punkt. Vi kan inte låta det hända. Varken Laila eller Hawkmoth får vinna. Jag ska bevisa min oskuld. Men då Alia, kan du hjälpa mig? Alia blev inte akklimatiserad tidigare idag i skolan. Det är säkert att hon litar på dig. Ring henne. Du har rätt. Vi sammanfattar det hela. Du anklagas för att ha stulit svaret till provet. Bevis 1, pappret med svaren hittades i din väska. Du är även anklagad för att ha knuffat ner Laila för trappan. Och ingen såg det hända, men alla såg Laila vid foten av trappan. Du anklagas för att ha stulit hennes halsband också, som hittades bevis 2 inuti ditt skåp. Och slutligen, har du ett motiv? Jag vet att du hatar Laila från första stunden som hon hänger efter Adrian. Jag är så glad att jag ringde dig. Tack för stödet. Du är min bästa vän, Marinette. Jag tror dig självklart, men bevisen samlas mot dig. Men det bästa är att världens bästa reportrar alltid söker sanningen. Så jag ska bevisa att du är oskyldig. Tack, Alia. Alltså, en skurk lämnar alltid ledtrådar såklart. Och genom att följa dem kommer vi att ledas till... Till Laila. Nej, till en skyldige. Om du är för snabb att anklaga Laila kanske vi missar en annan skurk. Oavsett vem det var så rörde de vid ditt skåp när de lade in halsbandet. Jag tänker kolla lite fingeravtryck. Marinette, kan vi få prata med dig? Vi ses senare hos dig. Alltså gumman, vi älskar dig men allt det här har blivit för komplicerat. Och tills vi hittar en ny skola åt dig har vi bestämt att du ska hjälpa oss i bageriet. Men jag har ju sagt att jag inte har gjort någonting. Om jag måste vara här hela tiden så kan jag inte bevisa att jag är oskyldig. Det är kul här i bageriet. Jag lovar. Kom ihåg och se till att hon vilar mycket nu, herr Agrest. Självklart, tack då. Du kanske fortfarande kan dra nytta av kaoset Laila Rossi har skapat nu. Planen är meningslös utan dig. Du var rätt. Då måste jag... Det blir ingen mer Catalyst eller Majora. Jag varnar dig. Att använda en trasig Miraculous skadar den som bär den. Såren på Miraculousen blir dina sår nu. Det gör inget, Gabriel. Jag vill hjälpa dig. Inte till det priset. Aldrig till det priset igen.
Ladybug skulle aldrig låta mig göra det här om jag ska skapa ett väldigt mäktigt sentimonster. Det mäktigaste som någonsin funnits. Nej, gör inte det! Det borde ju vila! Gabriel vill så gärna ha Miraculousen och jag vill vara den som ger den till honom. Det är så lämpligt! Susu, red ut dina fjädrar! Min vackra amok och ge min skapelse liv. Ladybug, jag är major. Du är Cat Noirs sanna parhäst och du har ett mål att få tag på hans Miraculous. Jag är redo, Majora. Se alltid till att du har räta vinklar, sådär. Sen viker du degen, vik den mot dig först ungefär 2/3 av... Kan inte jag få svara? Vi är inte klara med kuvertbröden än. Okej, så här långt har jag kommit in i min utredning nu. Inga fingeravtryck, inga bevis. Den som gjorde det här var väldigt noggrann. Jag är ledsen. Vi hör sen. Det är här innan Isha Max som sänder live från triumfbågen där Ladybug slåss mot en ny superskurk. Jag är Majora och jag tänker krossa Ladybug nu. Vi måste gå och hjälpa din lady. Hon och jag står på samma sida. Vi ska hjälpa Mörnet med först plats. Klar ut! Ladybug slåss mot en påfågel på triumfbågen nu. Är inte Cat Noir där med henne? Vad är det här om Ladybug och Majora? Det måste vara en av Hakamots fällor. Vi måste dit innan Cat Noir blir lurad. Åh, jag är så klumpig. Får jag gå och byta om, pappa? Behövs inte, gumman. Ingen fara. En bra bagare är alltid beredd på att bli smutsig. Du kan byta om när du är klar med att dekorera pepparkakorna här. Gick det bra? Oroa dig inte för mig. Fånga Majora. Cat Noir, det mår inte så bra. Det är något fel. Vi ska ju vara osårbara. Han misstänker ingenting. Ta hans Miraculous, hans ring, innan den riktiga Ladybug kommer hit. Cat Noir, lämna mig inte. Vadå? Vad händer? Jag har alltid försökt dölja mina riktiga känslor för dig. Jag klarar inte av det längre. Men du sa ju att du var kär i någon annan. Det är över. Till slut så har jag äntligen insett att du alltid finns här för mig. Även fast jag har avvisat dig. Dina känslor för mig är de samma och mina blir starkare för varje dag. Jag kan inte låtsas längre. Nu! Du blandar ihop fantasi med verklighet här. Är inte du Ladybug? Nej, det är hon som inte är jag. Hon manipulerar dig nu. Du vet ju att jag är kär i någon annan. Lyssna till ditt hjärta. Lyssna till hjärnan. Du är bara en illusion. Du ser, jag är verkligen nog. Omöjligt. Det kan inte finnas två Ladybug. Det måste vara ett Ladybug fan som blivit akklimatiserad av Hakma. Låt dig inte luras. Ni sköna mig. Vi har en skurk att möta. Vi får ta hand om mig senare. Den Ladybug känner jag. Jag kan inte fatta att du går på det här. Okej, bra gjort. Du vinner. Jag är den falska Ladybug, men du kommer inte få kataklysma mina örhängen för det. Va? Varför säger hon? Ska vi slå av? Nu är det din tur, Cat Noir. Katja! Nej, inte örhängena. Hallå, Majora. Majora? Men... Åh,
hon ser så verklig ut! Saker är inte alltid som hon ser ut från början. Den här Ladybug är inte en illusion eller en akklimatiserad person. Nej, hon är ett sämtligt monster. Men hon är mycket mer avancerad än de vi mött förut. Hon är så perfekt. Det är inget monströst med henne alls. Ledsen kissa, men du borde ha vetat. Jag är inte alls så perfekt som hon. Jag älskar dig precis som du är, min stjärna. Jag tror att jag vet vad moken är. Titta vad man gör och har i handen. Själv Miraculousen är vad som än krävs och håller inte tillbaka alls. Sämtliga männen! Oj. Jag ska visa dig en riktig. Amulet! Okej, du är definitivt det riktiga. Varför väckte du mig inte? Jag kunde inte förmå mig till det, mästare. Du sov ju så fridfullt. Major ser utmattad ut. Nu kan vi besegra henne och ta reda på vem hon egentligen är. Som händer. Du har rätt. Hon är inte alls monströs. Den som har den här kontrollerar sentimonstret och hon kan inte göra något annat än att lyda order. Sentimonster, du är fri nu. Jag ska inte ge dig order, men jag ber dig att hjälpa oss ta Majoras Miraculous. Tack, Ladybug. Det ska jag göra. Vi är så grymt coola. Vi kan kalla oss Cat Noir och hans Ladybugs. Jag föredrar buggosarna och kissen. Vad tycker du? Du är chefen, Ladybug. Det borde jag förstått. Hur kunde du? Bli blödig över ett sentimonster. Padma! Det är du som är monstret! Ja, det ska ni få reda på rätt snart. Suck, Ladybug. Nej! Cataclysxm! Svart tal, kisse. Nu behöver jag bara ta med Joyce Miraculous och sen är det över. Schackmatt, hatmatt. Bäst att det ger du. Allt jag behöver göra är att vänta några minuter tills du och din katt förvandlas till era vanliga jag igen. Så sköra, så lätt att krossa. Släpp honom! Släpp henne! Bry dig inte om mig! Stäng på honom! Då hade man gjort precis det du ville och jag hade klarat mig själv. Varför gjorde du så där? För att vi är Ladybug och Cat Noir. Bara Ladybug låter inte hälften så coolt ju. Du borde inte säga såna saker till mig. Men den riktiga Ladybugs hjärta tillhör fortfarande någon annan. Det borde jag gissat ju. Inte ens din Miraculous Ladybug kan få tillbaka vår lilla buggis. Åh, fågelns superkrafter kan vara så grymma när de används fel. Till och med mer än fjärils Miraculous. Du var olydig igen, Natalie. Och du utsatte dig för fara i onödan. Din idé var briljant, men du behöver ingen Miraculous för att hjälpa mig. Du behövde Majora till en sak till, ja. Att hitta väktaren. Jag är inte så säker på det längre. Om du någonsin behöver Majora igen så finns jag här för dig. Tack så mycket. Åh, Adriana! Kom med dig! Jag mår bra. Tack, Isabel.
Laila. Känner ni varandra? Oj, oj! Din pappas nya älskling är otrolig. Hon har rest över hela världen och känner alla kändisar och är italienska precis som jag. Hej, hey, Jim. Du kan ge mig en massa tips. För jag är inte alls lika erfaren som du är. Kan ni lämna oss ensamma lite stund bara? Visst. Jag har varnat dig en gång förut, Laila, men du lyssnar inte. Du sårade min vän Marinette och det är inte okej. Okay. Jag? Sårade Marinette? Men det var hon som... Jag vet inte om jag ska bevisa att du ljög, Laila, för du är så bra på det. Så du måste hitta på en ny lögn nu. Lika övertygande. Men nu ska du bevisa att Marinette är oskyldig. Varför skulle jag göra det, Adrian? För vi är ju vänner, eller hur? På grund av den ovanliga sjukdomen kan jag inte kontrollera vad jag säger ibland. Jag är verkligen ledsen, Marinette. Tack för det erkännandet, Laila. Det var rörande. Marinette, du får självklart komma tillbaka till skolan imorgon. Folk borde veta bättre. Det är inte alltid som det ser ut från början. Så, du, jag vet inte varför du ville göra det här från första början eller varför du plötsligt ljuger för att fixa det igen, men jag är glad att du verkar kunna ta ditt förnuft till fånga. Ibland, som du sa, saker är inte alltid som de ser ut från början. Jag visste att min dotter var oskyldig hela tiden. Är det där, dina klasskompisar? Mm. Och den här veckan hälsar vi på vid Gabriel Agress senaste fotografering för en exklusiv intervju med hans nya älskling, fröken Laila. Jag är glad att hennes sjukdom inte hindrar henne från att följa sin dröm.